Hallå mina vänner. Som ni vet, mitt namn är Snabba. Och det här är min båt. Det här är min båt, precis. Där. Allt detta som ni ser är min båt. Min våg. Min radio. Min box. Tyvärr tom idag igen. Min bok. Mitt spel. Vad säger ni? Vi kan kika på lite vad vi har att göra. Du fångar tre av samma fisk. Och så fångar den där jäveln. Ja. Vi kör igång. Get over here! Varför inte? Varför funkar inte det? Det är första gången. Som ni kanske ser, ingen fiskeropp idag. I got a bad feeling about tyvärr ett vatten. Dåligt av mig, jag vet. Men som sagt, fiska är mitt jobb och jag kan inte bara sluta fiska för att utrustningen är inte där. Det får man få anpassa sig ibland. Stilla fiskeropp finns nästa gång. Så här är kastet, boys. Klass. Då. Där är han igen alltså. Hugg. Varför går det inte att... Fuck det här, jag ska aldrig mer ficka fiska. Fuck. Styr honom, ser ni? Na, du är min. Na. Kom igen då, simma för mig. Nej, inte där borta. Här har vi han. Och ser ni vem det är? Oh, jävla vilken rödsvans! Det måste vara pappa rödsvans. Pappa rödsvans, det lägger vi på, oops. Oj, 2,1 boys. Det är ingen dålig. Rödsvans. Ja, som sagt, alla rödsvans. Dödsvans. Större jävel. Utan tvekan den största hittills, boy. Och jävlar, vilken bjässe. 2,8. Det här måste vi checka. Varför blir det inga goa ljudeffekter då? Ja. Danke. Ja, här har vi. Ja, rödsvans. Det som jag kallar dem, dödsvans. Jag vill inte sväga det, du är så fys och... Kan jag snälla få ta spöet? Upp med dig bara. Kom igen nu. Upp med dig. Ja då. Snälla säg att det är han. Åh jävlar. 1,5 ungefär. Men han var ful. Jag tror det är inte rätt då. Vi säljer $5. Varför inte? Ovanligt.
en sten, varför inte? Eller är det här rätt svans? Vad är detta? Kan det vara en quarterlark? Lägger i den? Nej, det är det inte. Jag behöver inte äta fisken. Oh, trevligt. Snabba fisken. Snabba fisken. Snabba fisken. Får inte rätt fisk. Oh, här har vi något att koka. Jag vill slänga i dig, men en rödsvans är en dödsfall. Den är lite kryp alltså, för jag vill ha den jävla fisken och komma vidare någon gång. Känns som att trampa vatten. Ge oss lite tur nu, Larry. Ful jävla fisk alltså. Bang. Okay. Upp med det. Hur mycket ork har du, fiskjävel? Där har vi han. Ja. Dagens sista fisk. Då tackar jag för mig. Dagens sista fisk. Och jag tackar för mig. Tyvärr, snabba har inte mer tid för att fiska idag. Men vi kommer fortsätta. Vi ska ha fisken. Ja, bara för du dagens sista får du i. Danke. Ha det gott boys. Vi syns snart. Som sagt, ni ska snabba göra något. Snabba brukar göra. Och jag antar att ni också ska göra någonting som... Ja. Ni brukar göra. Ajde. Peace. Out.